Hej, hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Softest. Hej! Så är det. Hej! Jajamän, så är det. Jajamän. Jajamän. Det här är Ark, Survival Evolved. Jag hoppas Jajamän. Att ni tycker om det. Nu har vi börjat igen. Vi hugger sten. Vi hugger trä. Vi dödar djur. Vi bygger hus. Ja. Ja. Nej, det är det faktiskt inte. Det här är Connect Exiles. Men det är väldigt många som gillar att skriva att det är en råkopia på Ark. Ja, det är det ju inte. Nej, det är det faktiskt ett survival-spel. Då brukar vi skriva så här. Fast Ark är ju en råkopia på Rust. Förutom att de har lagt till lite dinosaurier. Ja, precis. Vilket inte heller är. Vi vill bara få folk att förstå alltså att alla survival-spel funkar ju i princip likadant. Ja, och då genom att säga att det är en kopia på Ark, då drog jag också den liknelsen att då är alla survival-spel kopior på Minecraft, eftersom Minecraft var en av de första spelet, om inte det första spelet, där man faktiskt kunde göra sönder block och bygga upp saker med block. Och det är ju ungefär det man gör i stort sett alla survival-spel. Man samlar saker för att överleva och så bygger man sina hus. Det är lite så det funkar. The Forest till exempel. Ja. Men jag tror att det är... Det heter andra Terraria. Terraria är ett litet, sånt litet Ja, det är spel. En kopia bak. Det är en kopia på Minecraft. Det är exakt likadant. Ja, men gott folk. Vi håller faktiskt på och... vad är det vi ska göra? Vad är det vi ska göra idag egentligen? Alltså min tanke var ju att vi skulle göra greater Wheel of Pain. Det var så det är. Och det är det vi håller på att skaffa material till. Jajamän. Det är ju rätt mycket material kommer vi fram till. Det är ju äckligt mycket material kommer vi fram till. 2000 sten, 1200 plant fiber. Hur mycket, du ska se att det är 200 steel reinforcement. Det är, men det, de har vi gjort va? De har ju stått och tuggat under nätterna. Nätterna heter det. Ja, de har vi. De är klara. Så att, för annars hade vi ju inte hunnit med dig idag. Nej, vi aldrig heller. Dygn och gjort dem. Vi behöver alltså 200 hardened bricks och de är lite jobbiga. Jag kan säga vad den kostar. Den kostar 210 shaped wood. Det har vi. 200 hardened brick har vi inte. 200 steel reinforcement har vi. 200 twine, det har vi alldeles strax när jag har craftat färdigt. Jajamän. Så att det är bara de där hardened bricks. Och då behöver vi ichor. Ichor har vi också. Inte tillräckligt va? Vi har 100 ichor. Och vi skulle inte ha 200? Jag tror jag sa typ 80 eller 100, men vi kollar. Jag var så jävla snurrig när jag räknade ut det där, så att jag kommer inte ihåg riktigt. Ja, det är så här, för det går åt tre av den för att göra en sån, och sen går det åt två sådana för att göra fyra såna här. Precis. Liksom inte en sån blir en sån som blir två sådana, det är inte så här bara lätträknat. Nej, det är ju inte easy peasy lemon squeezy va, som vi säger. Nej. Vart fan la vart där de är. Så. Jag skulle göra en till kista. Ja, precis. Jag gör två kistor. Den vi började lägga som vi bara skulle ha järn i ligger allt möjligt skit i nu för att det är fullt i allting annat. Jag gör två såna kistor. Ja. Eller? Kan vi ha ja, gör det. En till järn och en till stål. Det finns väl Då letar jag lite spindlar här så länge. Do it. Så vi får lite ichor. Ja, ifall det inte räcker där vi har. Undrar vad som är rätt verktyg för det då? För ichor? Jaha, du är menar det så ja. Ja, du, det är en bra fråga. Jag vet inte om det är random att harvesta med pickaxe och... Jag tycker det är sjukt random vad man får. När man slår på djur och så. Undrar om man skulle ha den här dubbelläggade. Dubbelnuggen? Ja. Att då slipper man ju gissa. Den var ju bra till båda. True that. Din ligger i din låda. Just det. Jag går fast och hämtar den tror jag. Do it. Jag gör det. Do it. Jag har 280 twine här snart. Det har du ja. Ja, jag gjorde lite extra här. Har jag satt ut den här snett från början? Och det har jag fan med gjort. Vad har du satt ut snett? Kistan? Ja, den första kistan. Var det min ko-imitation där jag gjorde? Ja, var väldigt fin faktiskt. Ja, tack.
Jag har jobbat på den. Ja. Kvart i minuter i alla fall. Din kossa. Min kossa. Så. Jag flyttar över allt skit till den högra så länge då. Ja. Jag du, fick lägga hide och grejer där, för det fick inte plats i de här, ja, där man gör om det. För att vi får mer än vad vi kan processera. Ah, just det. Vi måste sätta ut mera. Vi måste sätta Nej, ut... det måste vi inte. Vi måste ha mer bark. Det är det som är grejen. Ja, men det jag menar att vi måste sätta ut mer sådana så vi kan lägga hiden där istället. Så slipper lägga dem i sista. Ja, då skulle vi ha en där borta till bara hide. Där uppe, ja. Eller, ja, jämte där, dem. Ja. Här har vi fan med ischor också. Ischor. Ja, jag har sparat lite grann. Nu gör jag silk här och allt gossmer vi hittar har i våra ladder. Ja, jag kommer ju få en drös extra här när jag går och harvestar spindlarna, för det gör man ju inte annars. Inte that jag is, i alla fall. Det är tro. Nej, jag bara dödar dem. Ja. Vi gillar att döda dem, va? Man ska inte döda spindlar, gott folk. Eller ni får göra precis vad fan är det. Ni får göra vad ni vill, gott folk. Ni får göra vad ni vill. Varför ligger det massa skit i de här lådorna här nere? Vad är det som händer med vårt liv, Softis? Vad gör vi? Varför finns vi? Varför lever vi? Vad gör vi här? Gaming-kanal håller på att dö. Skaffa ett nytt jobb. Ja, Captain Sparkle sa det. Sa han det? Ja, det är gaming på väg att dö på YouTube eller någonting sånt där. För det var en som skrev det i morse till mig på YouTube. Jaha, då hade de sett hans video. Skaffa ett jobb om ni inte vill bli arbetslösa. Står det? Ja. Jag tänkte, vad fan har jag hört nu? Ja, och här är ju... Nej. Nej, det var nog ingenting. Jag tror jag hittade ett sånt där skepp, men det var nog inte här. Det var bara en stor jäkla by jag hittade här. Jag tar alla kristaller jag hittar och lägger dem i samma låda nu. Du, här har vi ju massa Steelfire. I den högra? Nej, min låda längst ner. Jaha. En, du, två, tre, fyra, fem och en halv stack. Ja, jag drog på stål igår. Men i den ena hade jag visst lagt in tar istället. Så att det blev ingen stål. Jag bara eld upp ett par hundra träd där. Det är ingen nytta. Noob. Noob cake. Ja, ja, det, man kan tycka det. Ja, det kan man faktiskt. Vi slänger inte med sådana ord här, tycker jag. Nej, det vet du. Vad inte det här? Otrevligt. Det var inte det här jag skulle göra nu. Jag skulle göra... Oj, nu låter det här. Oj, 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 vad jag... Hur många bricks sa att vi skulle ha 200 stycken, va? Ja. 200. 200 stycken? Ja. Men det har vi nog snart, så det är ingen fara. Oj. Hur segar de där på craftas då? Nej, de är inte jättesega faktiskt. Du behöver 10 stone... För en brick. Ja, vi behövde ju 2000 sten. Kommer vi fram till. Mm, men det får man ganska så snabbt här. Det är relativt snabbt. Det får man. Men jag tänkte det ska smältas också. Och sen ska det vara trä till det. Svar jas. Så att... I'm on it. Hur går det bra här ute eller vad händer? Jag har... Kill you. 63 gossamer och 81 ischor. Jag hugger upp det. Vet du vad? Nej. Dagger. Ja. Ska du harvesta spindlar med, kommer jag på nu när vi pratar om det. Jaså? Har jag hört på servern. Har folk sagt. Okej. Okay. Att man får mer då, eller? Då får man mer gossmer och itcher, tror jag. Okej. Okay. Har du låst upp dagger? Ja. Stendagger i alla fall. Men det finns alltså stendagger. Ja, och järndagger. Jag tror att jag till och med gjorde en järndagger, men den ligger nog kvar i andra basen. Ah, ja, dit orkar jag ju inte gå. Svar nej. Ska jag ta svar nej. Kolla ifall... jag har massa saker att levela upp här. Vad ska jag lägga dem på? Agility? Nej. Nej. Lägg på där du tycker att du behöver. Skulle jag säga. Ja. Det är lite så vi rullar här. Lite vad man ska göra. Ska man bygga mycket, lägg på... Cucumber och så vidare. Cucumber. Ska jag låsa upp? Det kostar 8 pengar att låsa upp. Steel. Daggern. Känns lite kanske odörigt. Vi har en järndagger upplöst redan. Ja, men gör en sån då. 234 ischor har vi. Det måste fan räcka alltså. Det borde räcka. Sparar du alla branches? Räkna med mig. Ja. Räkna med whippet nu. 2 ischor är 5 sådana där... Consudius Stone eller vad fan han heter.
Alltså 200 blir 500. Ja. Ja. Och... Ja, men då räcker du. Det behöver du till en Considius till... Till en. Ja. Var det väl? Ja. Precis. Ja, men då så. Då räckte du 100. Ja. Ja. Ja, det gjorde det. Vad är det, sten eller trä du håller på... Både och. Letar efter nu? Sten och träd. Men jag... Men mest sten. Ja, nej, då... Nej, vad gör jag? Nu väger jag så mycket. Oj då. Då kanske du ser, då kanske du slår på poäng på cucumber där då. Det la jag där. Ja. Vad en sån sak. Cucumber. Ja, men vad fanken? Då går jag och hugger sten då. Gör det du. 100%. Då ska jag bara gå tillbaka igen och hämta pickaxen. Svar ja. Mm. Den la jag av mig alldeles nyss här. La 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 la. Nej, jag tror det blir bra. Oj. Men en sån där. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp för Kona nu. Herregud. Ja, och berätta för alla era vänner hur bra det här berätta spelet är. Berätta för era vänner som ni känner. Du. Grejen är den att de har ju gått ut med att det är bara 20% av Kona som är klart. Ja. Precis som i Ark i början. Verkar så. Ja. Och det lades ju till en hel del grejer. Ja, och det blev ju bättre och bättre och bättre. Så jag hoppas att det blir så här med. Och... Men vi har ju massor med bossar och grejer att kika på fortfarande. Oh ja. Dungeons och... Mounts hade varit trevligt. Ja, men jag tror jag läste någonting om det någonstans. Men ja, jag har också hört att det ska komma mounts. Så det ska nog inte vara någon far. För jag menar, det finns ju... Ja, men det, ja, det var det jag hörde också. Jag känner att kameler hade varit mer passande. Du, jag vet inte fan. Jag vill rida på en sån här rocknose. Ja. Ja, de är ju ganska snabba. De är coola. Jag skulle kunna tänka mig en svart noshörning. Oh, en elefant! Pellefanten! Så jäkla coolt. Jag vill rida på en av de där drakarna som flyger. Eller fladdermusarna eller vad det är. Flyger de? Ja, ja, tror jag. Nej, tror inte jag. Jo, jag tror de bara har vingar. Jaha. Jag har inte såg att de som drackare flög iväg. Jaså? Där man spånar typ. Ja. Jag har varit lite sugen på att gå dit igen och försöka slå ihjäl en sådär, men jag vet inte hur farliga de är. Jag har ingen aning. De kanske bara one-shotar mig. Men du får du göra en sovsäck där. Ja, det kan man ju göra. Faktiskt. Vet du vad, jag kom tillbaka häromdagen och så var namnet ovanför på signen borta. Ja, det har jag satt dit varje gång jag har loggat in. Jaha, okej. Så då var det inte bara jag man drog? Nej. Nu tar jag ur järn och sånt här. Ja. För att det behöver inte ligga där och ta plats. Vart la du järnet? I lådan i mitten tror jag. Jaha, där. Herregud, jag tror vi har så det räcker mycket. Nu alltså. Tror jag. Jag kom med 1200. Ja, men jag tror att vi är klara redan. Vadå, har du smält det så fort? Ja. Jajamän, vi har 200. Jag la järn och grejer på något mer ställe. Färdig! Ja, här nere. Här låg det. Jag hittar, vi har 201 steel reinforcement. Åh, perfekt! Hur många shaped wood har du? 201, jag har gjort massor. Nej, men hur många shaped wood behöver vi? 201. Behöver jag har vi gjort 201? Massor. 201 eller 200, nej 210 var det. I receptet? 210. Herregud, ja. 201 lät väldigt ojämnt. Ja, det gjorde det. Och steel behöver vi 200. Det har vi. Eller, ja, det var en fråga. Var det 200 vi behövde? Jag har inte låst upp Great Wheel of Ridiculous. Ja, det var... Steel Reinforcement. 200. Ja. Ska vi lägga allting som behövs till vänster här då, eller? Eller? Ja. Ja, jag gör det du. Det ska ju ändå ur där sen. 200, jag lägger ner dem i botten här då. Och 210 sa du. Och sen 200 brick. Nej fan, det var inte... Bricks. Nu är det bara en plats kvar i järnlådan. Ja men du, är vi dumma i huvudet på riktigt eller?
Vi har ju inte gjort dem där. Varför har vi inte dratt igång dem? Jag har ingen aning. Ah, faktiskt. Förbannat också. Det var Ishor och så var det Sten... Consolidants. Och Sten Consolidants som... fick vi ut av... Ishor och Brick var det väl. Det är bara att dra hälften i varje. Nej, Ishor och Brick var det för fan inte. Ishor och Stone var det, eller hur? Va? Stone. Jag tror du skulle säga stål. Stone. Nej, men... Nej, vi kom... Nej, varför gör vi bricks i så fall? Om vi inte ska använda dem. Vi tar lite paus här. Och så var vi tillbaka igen. Ja, du ska lägga twine i här. Har du twine? Ja. Lägg i twine. Ja, om du går ur då. Jag ska bara, ja, just det. Jag ska bara ta butt allting här. Du får ta den andra. Så. Lägg i... Ta den andra. Lägg i 200... Ja, lägg i vad fan du vill. Eller in 100 i varje. Men har du trä på dig? Så, nu blir det stone consolidant. Oj, nu slår... Ja, det har jag. Jag tog precis ut dem. Det var inte riktigt meningen. Nej, det var det faktiskt så. Inte. Jag lägger i 100 i den andra med. Bakom det. Bakom det? Det här blir ju... Räcker ju inte. Nej, men bakom dig. Ja. Men okej. Vi behöver mer twine helt enkelt. Ja, det ligger ju i den andra. Ja, men vi behöver mer än så. Behöver vi? Var det inte en till varje? Vänta nu, hur mycket... Jag måste bara kolla hur många stone consolidant vi får. Ah, okej. Okay. Varje craft så får vi 5 consolidant. Okej. Okay. Ah, okej, okay. Då räcker det. Herregud, men då blir det väl en till varje? Det drar 5 och då blir fem, det bra. Eller? Då blir det bra. Nu plockar jag lite extra här ändå. Gör det. Do it. För säkerhets skull. Do it. Fast var ska vi ha den där då? De här blir klara snabbt så att vi kommer hinna klart den här utan problem idag. Vad bra. Vad bra alltså. För vi lär ju ha den utomhus. Det lär vi göra. Du och jag dunkar. Ska du göra ett gäng med foundations? Så här gör vi. Ett gäng med foundations. Kan jag göra? Kan vi ställa den på foundations istället för på marken? Svarar ja. Väldigt bra idé. Tack. Varsågod. Nu. Jag vet inte vart, men... Nu ska vi se ifall jag är fuller där eller ifall jag har... Fireball Cauldron. Vänta lite nu. Ja, jag väntar. Jag får ta lite paus här igen. Och så är vi tillbaka igen. Oj, det var... Det var en snabb liten paus. Du, jag var tvungen att kolla. Det var ju Infernus man gör de här rackarna nu. Vilka då? Själva Hardened Bricks. Du smälter ihop... Precis, man smälter ihop Consolidant med bricks och där. Aha. Så, då kan jag lägga... Det är ju bara kosta in dem i ugnarna där då. Precis. Då lägger jag tillbaks grejerna här som jag... Då blir det väl som att göra stål. Först blir det bricks och sen blir det hardened bricks. Jajamän. Det här är första gången vi gör bricks, förstår du, gott folk? Ja, förstår du, gott folk. God folk, som polska säger. God folk. Ja, god folk. Ja, det var inte samma. Nej, det var osamma. Ja. Men du, Jesus, my Jesus, vad lång tid hardened tar att göra då? Gör det! Som i... Ja. Som en ja. Ja, men, Jag delar upp det. Jag delar upp det allihopa. Jajamän. Nu har jag tappat tålamodet. Nu delar jag upp det. Låt det tugga bara så fixar vi en plats för det så länge. Jajamän. Så. Skippa tugget. Vänta, vad är det här? Jag la i brimstone, det är fel. Ja, det är inte rätt. Nej, det är direkt orätt. Vad sa du? Du sa någonting. Vi vill väl ha den ute? Ja, herre min skapare. Det måste ju vara lättast och sen ser det nog coolt ut. För jag tror att den är rätt stor. Jag vet den vanliga, alltså mellanmodellen är rätt stor. Den som det får plats 3 pers på då? Ja, precis. Så jag gissar på att den här är större. Det bör den ju vara. Jajamän. Men sen är det bara att göra massa sådana här, vad heter det? Vad heter det där? Soppan. Steelfire. Nej, grout. Nej, jo. Jo. Något liknande. Eller? Jo, jag tror det. Fan, jag måste dela upp det här igen. Det här är ju helt sinne så lång tid det tar. Grout heter väl det där... Det heter han i Guardians of the Galaxy. Ja, jag tänker mer på det där som man gör seared bricks av i Minecraft. Just det. Det heter väl också grout. Det heter faktiskt också grout, ja. Ja. Så den... The more you know. The more you marry, så att säga.
Just det, då skulle man ha seeds eller heor. Ja, de kan du spara på. Ja, då behöver jag inte kasta de här 168 seedsen jag har då. Nope. Vad var det? Bara seeds eller? Seeds, ja. Bara seeds? Ja. Nej, nej. Seeds och fiber, plant fiber. Jaha, då kanske jag inte ska göra twine och alltihopa då. Nej, för du behöver inte göra Nej, jag tänkte kunna vara gött. Vad händer nu? Vad är det här för jävla? Vad är det som händer nu då? Jaha, det är Stone Brick Foundation. Det ska vi inte ha. Har du mat på det? Nej. Oj, nej. Det har jag faktiskt inte. I have nothing. Jag har. Annars kastar jag det, tänkte jag. För att jag ville ha platsen till det där. Nej, jag kommer ner och hämta den så fort jag har craftat lite foundations här, va? Folk vill att jag ska spela i first person, medan andra vill att jag ska spela i third person. Det är väldigt svårt. Det är svårt att... Det är svårt att göra alla nöjda. Gör som jag gör. Spela som du vill. Ja. Oh. Så spela som jag vill så blir det bra. Nej. Det blir ett nej på den. Jag spelar som jag vill istället. Jag kör ju första person hela tiden nu förutom... Ta bort handen. Här. Ja, här ska jag kasta. Du, skulle vi testa den stora fire... om det funkar den, eller? Ja, just det. Vad heter den? Bonfire. Bonfire. Men, jag har ju låst upp den rackaren. Jag kan kolla vad den kostar. Den var väldigt mycket ved i den här för mig. Mm, och en del av twine. Men det har ju du gjort lite nu. Ja, jag har en del över. Inte massor. Är jag blind? Där. Ja, oh, just det. Bonfire. Eller ja. Vi har 112 twine. Då räcker det nog. Jag tror den kostar... Vad fan är den? Är jag blind eller? Ja... Jag skulle vilja ha en searching-ruta som det fanns här. Ja, precis. Fast... Där är den. 260 wood, 32 twine. Jaha. Vart såg jag? Hur fan kunde jag inte se den? Vart är den här? Där är den! Åh! Halleluja! Jag hittade den här lantern som jag sa att jag hittade. Kommer du ihåg den? Varför går jag? För du tryck väl säkert någonting när du tryck med inventoret och så fastnar den. För att om du slår och går in i inventoret samtidigt så fortsätter den att slå. Udda. Jo. Vad sa jag? Du sa... Vad fan sa jag för någonting? Jag vet inte, bror. Var garanterat mycket viktigt. Wow! Vad gör du? Jag höll på att bugga in i den här jävla prästgrejen här. Stå inte i den. Nej, stå inte bakom den heller. Nej. För där höll jag på att fastna förut. Här. Kom och crafta. Kom gåendes. Come craft me with me. Come. La, la, la. Crafting with Zoe. Ska vi se. Så dent. Jäklar vad mycket. Mycket. Gruul heter det. Inte Grootas. Nej. Det heter inte Gruul. Det heter Gruul. Ja, det såg jag. Mm. Ah! Nej, vad jag väger mycket. Varför väger jag så? Men craft upp det där. Ja. Oh. Nej! Nej. Jag craftar foundation av det istället. Det kan du väl inte ha gjort? Jo, jag har gjort det så nu. Var ska jag ställa den? Ja, jag vet inte. Vi kanske ska ha den på en mer permanent ställe än den där lilla fulingen. Fast här utanför borde vi i och för sig ha en bonfire på stranden eller någonting så att det ser lite så mysigt ut. Ja. Typ där du står nu. Om vi inte ska sätta hjulet där. Beroende på hur stort det är. Men vi skulle ha den på foundation, sa vi ju. Ja. Men om vi inte skulle ha det. Så. Helt random, inte mitt för någonting. Nej, eller något sånt. Nu kör vi random. Vad har du någonting att craft? Vi lägger i lite här och ser. Ja, ta lite grann. Jag tror inte att det kommer funka. Fan vad... Det funkar! Det gör det! Fan vad nice, då kan vi fylla dem med mycket, mycket mer. Ja, då lägger vi in det där i. What? Då borde man kunna köra mat där i också. Ja, var det inte det du gjorde? Gruul. Det är ju mat. Ja, men jag tänkte då borde man kunna steka kött och sånt där inne också. Om man kan göra... Ja. Det borde man väl kunna göra. Very, very nice. Då vet vi det.
Då river jag den här lilla fula skiten. Do it. Dismantle. Stone Consolidant. Stone, ja, hur går det där uppe? Consolidant. Jo då, vad är det här? Varför saknar jag... Vad fan är det jag saknar för någonting? Jaha. Vi har ingen mer twine. Du kan stänga av den här rackaren. Ja, jag gjorde det. Bricks, du bricks, fick, bricks. Du fick... jag har 12 twine kvar. Behöver vi mer twine eller? I så fall I can fix. Nej, det tror jag faktiskt inte vi behöver. I don't think so. Då kör jag lite till. Ja, okej. Ja, men jag tänkte som inte står där sen så bara nej, du, vi behövde en viss 100 till. The trust is great within this one. Ja, det är lika. Harden, vi ska ha 200 harden brick. Det är fan insane. Så hur mycket har vi fått då? Tur är... ja, 40. 48. 40? 48. Ja, men skojar du. Skojar du med min döja eller? Vi tar en liten paus här så länge, tror jag. Sådär, softies. Ja. Ja. Nu är vi klara. Swish. Soft. Ja. Soft. Swish. Soft swish. Nu har vi 200 steel reinforcements. Vi har 210 shaped wood. Vi har 200 hardened bricks. Och vi har 200 twine. Nu kan du få plocka upp dem och så kan du få tillverka the great wheel of ajajaj. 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 Ja, då... The great wheel of aj. Nu har ju vi... Glömt vi... någonting, eller? Har vi glömt någonting? Nej, det var jag som hade missat en stack twine. Okej. Okay. Så, nu kan jag... Då craftar jag den här nu då! Oh, yes! Krafta den! Krafta. Nu craftar jag den. Very, very nice. Oj. Nu har vi gjort en liten plats där ute. Ja, det ska bli intressant att se ifall den räcker. Ja. Ska du komma ut? Ja, jag ska komma ut. Här är den. Här är den lilla platsen! Den räcker inte. Oh, vad stor det var. Ja, och den räcker, men jag, det är precis. Okej. Okay. Den är lika hög som upp till första balkongen. What? Och den här foundationplattan, hur stor är den? En... 2, 3, 4, 5 eller någonting, va? Men du, vi ska inte utöka den då så det inte så att man... Vi vill kunna gå ut genom den här dörren. Ja, det blir precis, som sagt. Ja, men sätt inte ut den om du inte är säker för att den är svindyr att göra. Då tycker jag bara vi tar bort de här bonfirerna. Jag har den inte kvar framme längre. Nej. Nej. Du tar bara bort det här. Ja, så, riv det där så gör jag fler så foundations. Så utökar vi. Ja. Det är lite tråkigt i och med att de här kostar lite saker att göra. Ja, det är bättre att de är fulla med ved. Ja, jag har inte tagit bort dem. Ja, men skojar du? Det var ju så här 1500 ved. Jaha, de är borta nu. They are gone. Nej, det ligger fortfarande kvar i. De ligger kvar i. Hur kan det ligga kvar i? I lådan. Oj. I lådan. Vilken låda? Som blev. Det blev en liten låda. Gjorde det? Ja. Funkar det så? Tydligen. Ja. Ja, det är ju bra att veta. Då lägger jag ner dem i din... Ja, gör det den nu. Här så länge. Ja. Men den här kommer bli svår att placera bra eftersom den är så jävla stor. Man ser ju inte. Och som med andra, det kanske hoppar iväg åt sidan. Ja, då får du göra det i sådana fall. Jag tänkte inte riva den och göra en ny. Nej, det gör vi inte. Det var rätt dyrt. Nej. Ja, det har tagit ett par dagar. Alltså det som är jobbigast med den, det är ju steel reinforcements för de tar så sjukt lång tid att göra. Ja, precis. Det är hur lång tid det tar att bara crafta sakerna. Precis. Alltså, ja, visst, det är ju mycket material också, men det andra går fort att crafta. Det behöver man inte vänta så där på riktigt. Nu ska vi se, jag la i massa järn. Den väger 40. Därför jag var så tung. Under hela den här perioden vi har varit på nu så har vi fått 28 steel reinforcement i varje ugn. Alltså det blir 28 på 28. Ja.
Så det, ja, det går, precis. Och det är, nej, inte steel, alltså iron reinforcements. Och, jaha, och steel, ja, men det är väl samma tid va? Nej, jag tror steel tar längre tid att göra. Jaså? Yes, I think so. Mm, this is what I think. Nu vet inte jag om det här går. Jag hoppas att det går. Vad fan tog du där då? Det var på det är så nära. Ska vi... Ska du bygga ut den en bit till här eller? Ja, men jag har bara 5 foundation kvar. Hur många behöver vi? 3? 2? Nej. 10. Nej, men hur mycket ska vi... Ja, okej. Okay. Alltså, ja, eller vad menar du? Bygga ut den på bredden eller längden, eller hur menar du? Längden. Ja. Tror jag väl. Eller ska vi ta den en bredare? Nej, fan. Då blir den lika bred. Ja, men nej, men det gör vi inte. En bredare än huset. Let's not do that. Nej, let's play. Let's play. Ja. Let's do it. Vad sa vi? Träda hade vi inne i din kista. Ja, nu gör jag ett gäng med foundations här då, va? Ja, me too. Jag har ett par stycken här snart. För att den här är jättestor. Det är tur att vi har sån där gruel på crafting. Ja, vi måste bara hitta lite slavar också. Ja, men jag vet, jag hittade folk här borta precis. Aha. Gjorde jag, ett litet camp. Ja, då så. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 170 gruel. Det kommer räcka en bra bit. Ska vi säga att det där... Så! Nu har jag satt ut ett... Jag kan snurra på den här också. Det är som en trapp upp till mitten. Ska vi försöka ha den typ rakt ut eller något? Alltså jag vet ju inte. Så. Vänta nu. Räcker det här eller? Eller ska vi göra ut en gång till? Ja, det kan man ju göra efteråt. Var står jag nu? Du ser väldigt lustig ut när du går där. Ja, det står overlapping. Den är för nära huset här. Där, här får jag placera den. Ja, men gå lite längre ut då. Ännu mer. För vi vill kunna, gå ut, ja, vi vill kunna gå ut genom dörren. Gå en bra bit till bak. Ja, här. Ja. Men dunka ut den där då. Jag ska bara gå upp på altanen. Sätt en foundation bakom mig. För att jag ramlade ner här och då gick det inte så bra. Så? Ja. Ska du gå upp där uppe och titta eller? Ja. Ja. Vänta, jag hoppas vänta. Att det här blir bra. Jag står ju på mitten. Oj. Foundation och jag har satt den rakt för det går liksom... Scrolla runt den och nu har jag satt den precis rakt ifrån väggen. Så att den bör bli på mitten. Vänta då. Okej. Är du beredd? Ja. 1, 2, 3. Oj jävlar, den har ju en trappa och grejer. Ja. Visst var den stor? Oj jäklar. Den var jättestor. Och den här får du plats 6 pers i eller? Oj, ja, jag tror det. Jäklar, mycket, det är lika mycket inventoryplats i den här som i en sån här järnkista. Ja, men det är bara för allt... All gruel. All gruel ska få plats. Oj, jäklar, ja. Vad cool den var. Fan, vad stor! Den var riktigt jäkla stor. Det där var rätt coolt faktiskt. Oh, shit. En fet tumme upp för Greater Wheel of Pain. Tror vi är fan, först på servern med det. Då kan man ju gå upp här. Nej, det kunde man inte. Nej, det är nog bara för sin skull. Ah, vad coolt! Det här tyckte jag om faktiskt. Ja, I like me too. This. I like this. Och man kan inte gå upp på den här, okej. Okay. Nej, den har nog inte en sån hitbox. Oj, jäklar vilket inventory! Ja. Det var rätt mycket inventory på den. Men på vanliga Wheel of, eller lesser Wheel of Pain, så kan man ju bara göra om en slav åt gången. Här kan vi göra om 6 slavar åt gången. Ja, precis. Nu så ska den här ju... fyllas med slavar, du. Eller är det åt gången? Nej, jag vet inte om de gör dem samtidigt, men det är att de får nej, plats. Nej, jag tror att de, det ja, de, jag tror att de gör dem efter varandra som en vanlig crafting. Ja, men i lesser så kan du bara få in en så att då... Så att då ja, precis. Men man vill, lämna att, den nej, bara. Man vill att den ska arbeta dygnet runt liksom. Ja,
Jäklar vad ball. Wow! Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera. Prenumerera och kika in Softies kanal, för där kommer nästa Conan-avsnitt. Så ses vi där helt enkelt. Oh, det gör vi. Upp.